Tjena. Nu tror jag faktiskt att säljlyftena börjar på att göra sig hörda. För idag så höll jag fan på att kräkas när jag käkade mat. Så jag tror att smaken är på väg att ändras nu. Det är inget bra, men det är bara en dag kvar. Sen borde det ta någon vecka innan det ger sig igen, men lik förbannat så ska man ju äta under den tiden också. Annars då? Det blev ingen promenad idag. Jag har sånt jävla skavsår på hälen. Men jag gick ner och satte mig i parken. Och dejtade min fru som var där på besök. Med lite kaffe och bullar. Så vi har haft en liten picknick i parken här. Trevligt, trevligt. Vi höll avstånd 1,5 meter minst hela tiden. Men det var väl allt för idag då. Vi får väl se hur jag kommer må i fortsättningen. Men vi siktar väl på att köra ett avsnitt varje dag. För de som vill titta. Annars så är det ju bara att trycka bort det. Säg så. Hej då!